Hej! Jag heter Mats Westerberg och är professor i entreprenörskap och innovation vid Luleå tekniska universitet. I denna video kommer jag att ge en kort introduktion till entreprenöriella kompetenser och förklara hur de fungerar. För detta kommer jag att använda ramverket Entrecomp som utvecklas av Europeiska kommissionen i samarbete med entreprenörskapsforskare över hela världen. Men också mitt eget ramverk, Mosaik, som är ett enklare sätt att komma igång med detta arbete. Entreprenöriella kompetenser, det är de kunskaper, förmågor och attityder som gör att en person kan gå från idé till handling. Det är kompetenser som inte bara är bra i sig, utan också någonting som kan förbättra undervisningen genom mer aktiva och mer motiverade elever. Om vi tittar på Entrecomp-modellen så handlar entreprenörskap om 3 områden. För det första så handlar entreprenörskap om att identifiera och ta vara på möjligheter, generera idéer och att vara kreativ. Dessutom så spelar hållbarhet en avgörande roll här, eftersom idéer måste vara livskraftiga på lång sikt. Att ha kompetens att föreställa sig potentiella resultat är också en viktig del i detta. Den andra delen handlar om att mobilisera resurser. När en möjlighet har identifierats är nästa steg att samla de nödvändiga resurserna. Det innebär att engagera andra och ta deras hjälp för att förverkliga idén. Ensam är inte stark. Det innebär också att säkra externa resurser och viktigast av allt, att hitta personlig motivation och beslutsamhet för genomförandet. Det tredje är att få det gjort. Så entreprenörskap kräver initiativförmåga, ledarskapsförmåga, förmåga att hantera osäkerhet och att kunna samarbeta effektivt. Det handlar inte bara om att sätta ihop ett team utan att kunna arbeta tillsammans för att nå resultat. Och att lära processen är jätteviktigt eftersom det möjliggör ständiga förbättringar och framgång. Så Entrecomp kan vara ett bra sätt att jobba med entreprenöriella kompetenser i skolan. Men jag har sett att det lätt blir för komplext och svårarbetat. Därför tog jag fram ett mindre komplext ramverk, Mosaik, som ändå fångar viktiga entreprenöriella kompetenser från de 3 områdena som jag beskrev tidigare. Vidare är de utvalda för att de är speciellt relevanta i skolan, från förskolan till universitet. Mosaik är då en akronym som fångar begynnelsebokstäverna på de 6 kompetenserna i fokus. Mod, osäkerhetstolerans, samarbetsförmåga, ansvar, initiativ och kreativitet. Jag ska nu berätta vad de handlar om. Så först då, mod. Det handlar om att man ska våga vara där man ännu inte är trygg. Man är på gränsen till sin trygghetszon. Och göra saker då som man ännu inte är bekväm med. Osäkerhetstolerans, som jag tror vi alla kämpar med, handlar om att inte bli ställd av att läget inte är entydigt, vilket det sällan är. Och att kunna lösa uppgifter trots att situationen är oklar och inte kan förstås fullt ut. Samverkansförmåga då? Ja, men det handlar om att kunna ge till andra, alltså dela med sig av det man kan och tänker, men också att kunna ta in av andra. Lyssna och ta till sig vad andra kan och tänker. För att basera på det här då kunna jobba tillsammans med andra för att lösa en uppgift. Ansvar, ja, det handlar om att ta saker i hamn. Att ta ansvar för att både ditt eget och dina kamraters lärande och utveckling finns där. Och att du kan vara drivande och inneha då tålamod och inte ge upp trots motgångar. Initiativ handlar om att sätta igång. Att kunna vara proaktiv och agera utan att lärare säger till. Och därmed då att man inte är beroende av att ledare eller lärare sätter en agenda som man då följer. Till sist så handlar kreativitet om att kunna bidra till att hitta nya lösningar som inte är enkla eller konventionella utan ger någon form av nyhet. Tillsammans så ger de här 6 kompetenserna en god grund för att kunna vara en aktiv elev som tillsammans med andra kan bidra till att skapa värde för andra. Som gör vår värld lite bättre. De entreprenöriella kompetenserna hjälper oss att gå från möjligheter,
via resurser till handling. Men det är inte tillräckligt med enbart entreprenöriella kompetenser då för att vi ska få det här att funka. Om vi vill vara entreprenöriella och förverkliga en idé behöver vi också god ämneskompetens. Utan någon grund i ämnet går det inte att få riktigt bra idéer. Å andra sidan, om vi är mycket bra på ämnet och har fullständig kunskap om vårt område men saknar de här entreprenöriella kompetenserna, då kommer vi inte kunna göra någonting med vår kompetens inom området. Vi behöver alltså kombinera ämneskompetens med de entreprenöriella kompetenserna för att kunna skapa användbar handling och skapa värde för andra. Att utveckla entreprenöriella kompetenser hos våra elever är därför av yttersta vikt. Det gör det möjligt för dem att gå bortom den teoretiska kunskapen och omsätta idéer i handling. Dessutom har vi sett att ett tydligt arbete med entreprenöriella kompetenser där elever får reflektera över dessa främjar utvecklingen av både deras entreprenöriella kompetenser och deras ämneskompetens. De här två kompetensgrupperna förstärker och kompletterar varandra, vilket gör det mycket fördelaktigt att integrera dem i vår utbildning. Så, lycka till med ett arbete att utveckla entreprenöriella kompetenser hos era elever.